Så jag sa till Steve, jag sa... Är det okej, mitt hjärta? Du har inte sagt något sedan vi kom hit. Va? Avbryter mig för att säga det? Jag var mitt inne vid... Det finns ingen anledning att känna sig osäker. Jag vet att du ser hur andra kvinnor tittar på mig. Nej, hjälp. Du lovar att inte göra så här. Du har något som de andra tjejerna inte har. Tjockt hår över hela kroppen. Så ligg nu ner och lyssna. Nej, hjälp. Jag tänker inte lägga mig ner på restaurang. Du är min håriga kvinna. Shapers från topp till topp. Du är min håriga kvinna. Pelsi nästan lika så, tjejen. Jag ser dig prata med någon annan man. Jag ser dig snacka, inget höra jag kan. För upptagen med att älska ditt hår. Du är hårigare än ett skärtlans får. Du är min tjejen. Håriga tjejer, så ni vet jag är finsmakare. Jag tittar bort om jag ser att ni är rakade. Krama dig är som att krama en hårig mobb. Har jag någonsin nämnt? Du ska ha en hårig kropp, yeah. Åh, snälla nej. Du lovar. Jag ser att du aldrig varit hos frisören. Hemma hos dig kloggar håret igen alla rören. Tjejen, du ser ut som ett pälstäckt under. Du får mig att vilja sjunga dessa stunder. För din håriga rygg får alla män på fall. Du borde inte raka eller vaxa dig.